Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Christmas, wee wee! Har ni gjort några jävla vajkos? Är det svårt att bygga upp den eller? Någonting för jag kan inte ens bygga gran för fan. Första advent, Kovacs. Dags att bygga gran. Ja. Här är vi topp. Oj, oj, oj. Nu flyger det grejer. Här måste vara botten. Här längst ner. Rackaren som ska in någonstans. Vet du att det är den? Ja, det lär. Det här blir riktigt fint. Oj, oj. Utom att karakuler försvinner. Allt rasar. Vad är stjärnan då? Finns det ingen stjärna? Sätt. Nej. Det är utan stjärna i år. Det är tur att vi är här. Ja, tur att vi har två här och som monterar ihop granen. Här funkar inte, den här är trasig. Jaha! Det var den så granen där. God jul! Den är inte jättefin den här granen. Alpa. Kära örebroare! Varmt välkomna till Bromés och Kovacs julmys. Kovacs, nu är det dags för första advent. Tänd ljuset. Yes. Sådär. Romé, om du skulle ge mig julklapp i år, vad hade du gett mig då? Hade gett dig en fotboll, så det blir lite bättre på 2-0 innan matcherna. Det tycker jag dock att jag är ganska fin på. Kan ligga en boll under julgranen. Ja, kanske det. Och nu ska du fråga mig. Jag frågade dig precis. Hur är det? Jag ska fråga dig. Jag stod och väntade. Ja, men du kan klippa va? Jaha, Kovacs, vad är favoriten på julbordet? Skulle vi säga köttbullar, potatis, prinskorv. Ganska barnslig på julen, men det är gott. Det är inte så mycket för sill och så, men köttbullar är alltid gott. Fint. Kan du dela med Caspian hemma då? Exakt, det blir några extra hemma. Tack för idag, så ses vi den andra advent.